Jag har den här uppgiften också. Den säger så här, Agnes saldo på bankkontot är negativ 450 kronor. Köpte för mycket kanske. Hur mycket pengar har hon på sitt konto om hon sätter in 500? Det betyder att det blir högre. Så har vi negativ 450, addera med 500. Om vi ska använda samma princip som innan så har vi 450, addera med 450 plus 50 då. Den här är 0, så har vi bara 50 kvar. Okej, okay? Åtminstone det finns 50. Sätter in 200 bara, så vi har negativ 450, addera med 200. Då räcker inte, så att åtminstone blir 0. Det fattas 250 kronor. C. Köper något för 200. Det betyder att hon har ingenting eller hon har kredit redan och köper ännu mer. Så ännu högre kredit. 650, negativ 650 kronor. Det finns några som gör så. Sätter in 350, så negativ 450, addera med 350. Och det räcker inte det heller. Det fattas 100 kronor till, så det blir 0 åtminstone. Ja.